Starten i lopp 6, Gunnar Prefabs storlopp, går om 5 minuter. Vi kan ta tider övriga prisplacerade lopp 5. Det säger nummer 8, Islanda Harry på 13,5. Tvåa var nummer 4, Alabama UB 14,1. Trea nummer 11, Gomates Jo 14,4. Fyra nummer 10, Kjere 14,5. Femma nummer 12, Oknes Elliot 14,8. Sexa nummer 7, Vivacius 16,3. Sjua det var nummer 6, Boyson Village 18,1. Ordningsföljden 8, 4, 11, 10, 12, 7 och 6. Segrarens skötare är Jana Cedergren. Två. Kör. De är iväg i kvällens sjätte lopp. Vi har utifrån 6 Fridas Moonwalker, 7 Afredito De Milo. Galopp inledningsvis för 10 Heaven's Pace. Galopp för 2 Sun Summit. 6 Fridas Moonwalker är som leder. Galopperar, det gör även 3 Lady Cherie. Ryggledaren det har 7 Afrodite De Milo. Han följer som etta i andra spår nu 13 Lucky Charm, 12 Something Royal följer där bakom. På väg upp till 500 meters passering. Har gått väldigt långsamt i loppet. 1:21,4. Då har vi på gång via spåren här nummer 12 Something Royal som är uppe utvändigt. Vi har ny ledaren här, Something Royal, tagit över kommandot. Då hittar vi i andra spåren en bit ner, nummer 13 Lucky Charm, 14 Crème Brûlée Font. Bit ner följer invändigt också nummer 5 Precious Roadrunner, 1 Starla, 11 Cigar Eagle Owl. Avancemang via tredje kommer då ifrån 9 Toscana Southwind. Varvet på 18,5, alltjämt lugnt tempo. 15 on track, frenesi på gång via tredje. Längre ner följer också 10 Heaven's Pace. Liksom 3 Lady Cherie. Har de här då ute på slutrundan med 12 Something Royal där framme i täten. Leder med 9 Toscana Southwind på utsidan. Bakom de här... Diskvalificerad häst nummer 2, Sun Summit, Jörgen Westholm. Sedan följer bakom de här 6 Frida Moonwalker, 7 Afredito De Milo. Längre ner också nummer 14, Crème Brûlée Font, som det är lucka till efter den här kvartetten. Det är när vi har de här med 400 meter kvar. Nummer 12, Something Royal, 9 Toscana Southwind där som uppvaktar på utsidan. Bakom de här två följer 7 Afrodite De Milo. Vid upploppets början Something Royal, Toscana Southwind.
Det är den sistnämnde som har skaffat sig övertaget 9. Toskana Safin 12 Something Royal. Provar att kontra där invändigt också. Vill inte riktigt ge sig med greppet har Toskana Southwind. Då har vi resultat lopp 6. Gunnar Prefab Storlopp. Där segrar med 9. Toskana Southwind. Tränad och körd av Truls Andersen. Ägd av Stallrita. Uppförd av Jan-Erik och Lisbeth Höglund. Serien 15,4. Två av nummer 12, Something Royal. Och tre nummer 7, Afrodite de Milo. Truls Andersen ger bort blommorna på sommarmyset. Nu ligger du på plus. Absolut, ja. Vilken fin Toskana Southwind vi fick se idag. Ja, jag tycker det är superfin häst där. Jag är väldigt glad att jag fick in den här träningen. Ja, vad tror man om en sån här häst? Nu vann hon ju ett så kallat vanligt lopp, men vad finns det i henne? Ja, men det är ju allt bara att hon går med skor och fastbomull, så jag tror hon kan vara med lite på lördag och kanske vinna något mer lopp den här säsongen. Du körde fram utvändigt ledaren. Var det ett givet val? Ja, det var väl inte plan A, men nu kom Björn fram väldigt smidigt och jag ville gärna ha kontakt med han. Så hon har tränat bra, så det var inget stressmoment så. Vi hade en dansk här som vann musikquizet. Nu vann du det här loppet och så fick du Gasoline. Livet leker. Ja, precis. Vilken är favoritgruppen? Bröderna Olsen. Här Volbeat kanske. Vill du ha en Volbeat-låt? Didi Janne, hitta en Volbeat-låt fort som fan. Så vi kan få på en spot. Vad är det som tilltalar dig där? Lyssnar du mycket på musik? Ja. Vad är det som är bra med Volbeat då? Ja, men det är lite tempo. Och det vill man ha i loppen också. Ja, tack. Har vi hittat någon låt, Janne? Ja, ja. Ja, då kör vi. Grattis, Truls! Tack. Truls Andersen!